Hej allihopa, och idag ska jag pranka Anton. Han vet ingenting. Jag ska byta hans lösenord på hans telefon. Och detta ska bli riktigt nice, så glöm inte att tumma upp och gilla just nu. För ni måste göra det. Okej, jag ska byta Antons lösenord. Här är hans telefon. Fokusera då. Där, i alla fall. Hans kod har jag vetat är 2323. Så 23, nej. 23 23 23. Där är vi inne. Och nu ska jag gå in på inställningar. Så jag kommer säkert kolla ganska långt ner i hela tiden. Men batteritouch och lösenord här av det. Han är lösenord 23, 23, 23. Och nu ändra lösenord. Okej. Okay. Kom då 0, 0 hela tiden. 0 hela tiden. Okej. Okay. Okej, kolla. Jag måste också se. Ja. Men då. Här, jag har slagit i en nolla. Okej, okay, sista nollan. Så. Ah, okej. Okay. Okej, ange nytt nya lösenord. Kom igen. Ni kommer nog inte se så jättebra, men jag försöker så gott jag kan. 0000. Så. Okej, okay. Den står nu, det är lätt gissat. Jag tror att han inte kommer veta det. Okej, okay, använd den då. Så, varför är ditt nya lösenord? Så. Nu har jag ändrat det. Okej. Okay, ja. Så får vi se om man kommer in och vill hämta sin telefon. Så. Då kör vi. Va? Vänta. Det är något fel på min telefon, den är helt laggad! Vadå laggad? Vad snackar du om? Men jag kan inte göra mig kvar! Anton, det var jag som ändrade lösenordet. Jag var en prank, nej, Anton, nej!